Den 7 april körde en lastbil i hög hastighet in i folkmassan på den populära shoppinggatan Drottninggatan i Stockholm för att sedan krascha in i Åhlénshuset. Rakhmat Akilov greps för dådet och häktades misstänkt på sannolika skäl för terrorbrott genom mord den 11 april av Stockholms tingsrätt. Han erkände under häktningsförhandlingarna att det var han som genomförde det dödliga lastbilsdådet som skördade 5 människors liv. Och efter det så har han vid efterföljande omhäktningsförhandlingar både den 10 maj och den 7 juni omhäktats, och idag så var det återigen omhäktningsförhandlingar i Stockholms tingsrätt. Och jag ska också säga det, på onsdagen så meddelade också åklagaren att åtalet mot den terrormisstänkte Rakhmat Akilov kommer att dröja. Det är tredje gången som åtalstiden nu förlängs. Ny dag att väcka åtal senast blir den 3 augusti.